hoppapanna i destilleriet. Sen har man då lagrat den här på en blandning av olika ekfat. Och det är alltså både bourbonfat, gamla sherryfat och sen japanska ekfat och någonting som heter Mizunara. Mizunara ek. Och den är väldigt dyr och växer i ett par skogar i Japan. Och ger en väldigt egen karaktär. Det här är något man är stolt över att man använder Mizunara eken. Lagringen är kanske inte så värst lång. Vi pratar 5-6 år. 5-6 år. Inte 5-6. Man gör årligen en produktion som är någonstans 15-18 fat ungefär. Det är 25 fat per år. Så, eller per år som man producerar. Så det är relativt limiterat. Och det här är ju en ganska lätt stil på whisky. Det är 46% whisky. Klassisk whiskystyrka. Det är väldigt maltig doft. Alltså maltigheten kommer fram till, ja. Smaken var typ nyklig gräs och lite salt. Ja, men lite gräsigt och lätt liksom. Ja, men det var också någon fot. Alltså det är lätt. Det låter enkelt, men alltså lite gödsel. Ja, det är lite lag. Ja.